Hej allihopa! Välkomna tillbaka! Idag så ska vi dyka in i Canva och göra en e-bok. Och om du inte redan har gjort det så får du jättegärna passa på att prenumerera på den här kanalen och ge mig en sån där tumme. Pausa gärna och öppna upp Canva så kan du och jag göra det här samtidigt. Så vi kommer göra en mall för en e-bok. Vad ni ska skriva i boken är upp till er. Nu hoppar vi in i Canva. Då är vi tillbaka på Canvas startsida. Och egentligen om vi vill att boken ska bli i A4 så skulle vi kunna gå hit till dokument faktiskt och välja A4-dokument. Då får vi samma storlek som vi valde när vi gjorde PowerPoint. För det var den storleken vi valde. Men det finns ju massa olika storlekar för böcker. Vilket vi märker om vi söker på bok här uppe. Då ser jag att han har bokomslag som är mycket större än e-boksomslag. Och sen har vi också bokomslag fotografi och bokomslag science fiction. Och sen ser ni att mina bokmallar som jag har gjort tidigare kommer upp här också. Och notera att det står bokomslag och inte bok. Det gör ett e-boksomslag. Och anledningen till att det står e-boksomslag och inte e-bok är för att de har egentligen inte en mall för att göra en e-bok. De har en mall för att göra en riktigt cool omslagsbild till en bok. Men eftersom vi kan skapa fler bilder och vi kan spara som pdf så kan vi faktiskt bygga hela e-boken här om vi vill. Och som alltid när vi är i Canva så har vi alternativet att gå från någon av deras mallar. Alltid väldigt snygga. Beroende på vad boken ska handla om så kan ni kanske plocka någon av de här och sen ändra. Eller så gör ni som jag gör idag och skapar ett tomt e-boksomslag. När jag då vill göra en e-bok så kommer jag göra en kopia av den här mallen, döpa om den så att jag hela tiden har kvar min grundmall. Och vill ni ha fler av en typ av sida så säg att när ni skriver en e-bok så vill ni ha en till kapitelrubrik, ja men då kan ni gå in och kopiera genom att göra en dubblettsida. Och vi kan lägga en bild här längst bak om vi vill genom att gå till foton. Och beroende då på vad vår bok ska handla om så kan vi välja ett lämpligt foto. Och sen är det våran e-bok. Men jag tänker bara välja en färg. Den gröna där. Och sen tänker jag gå till element. Och så tänker jag söka på border. Och då ser ni att jag får upp massa olika roliga kanter. Vissa av dem rör på sig. Och de som rör på sig de kommer vi undvika. För att vi vill ju spara det här som pdf. Men vi har till exempel den här lite guldiga mallen ser ni. Och om jag gör så här så kommer den ta bort sidorna. Kolla och så har jag kvar bara den här biten. Vilket jag tycker är lite kul. Så vi säger att det är det här jag vill ha. Men jag vill flytta ner den lite. Det vill jag inte alls det. Tvärtom. Jag vill ha den så högt upp som möjligt. Aldrig är man nöjd. Nu ska vi se. Ner med den där. Så. Då kanske jag nöjer mig med det. Jag tycker att min framsida ser klassisk och lite snidig ut nu. Men jag kan naturligtvis också gå in och lägga på andra grejer. Så att jag går loss på mitt guldtema här. Och ja, använder det på något sätt som jag tycker verkar härligt. Så där kanske. Nu tycker jag att min mall blev lite snidigare, lite mer personlig för att jag skojade till det. Men ni har ju också de här liksom enkla söta mallarna som man kan liksom trycka upp i hörnen och flytta och ändra till sina profilfärger och liknande. Men jag väljer de här guldiga. Och min utgångspunkt nu är att det här inte ska skrivas ut. Hade min tanke varit att det här ska skrivas ut och inte läsas på en dator eller surfplatta, då hade jag försökt undvika att ha så här mycket färg. Därför att det blir dyrt och jobbigt att skriva ut. Ska ni trycka boken däremot, ja men det kanske är en annan historia. Sen ska vi göra lite kapitelsidor. Ni ser den skapar samma färg som den hade innan. Men jag går och byter den till en ljusare grön. Så grönt får vara mitt tema. Sen kanske jag vill behålla mitt
guldtema här. Jag fortsätter här med mina borders. Kolla, här hade vi en liten snidey. Allting blir väldigt liksom lyxigt här idag. Kanske tänker att det där är den perfekta looken för mitt kapitel. Men mycket av det här, det finns mycket som är pro, men det finns också mycket som är gratis. Och man kan laborera och experimentera. Och ni kommer ihåg att ni kan alltid importera era egna element. Så gillar ni ingen av de här så kan ni ladda upp bilder från er dator. Sen om jag vill så kan jag skapa flera typer av rubriksidor. Och om ni vill lägga in text eller inte är väl lite upp till er i det här läget. Men ni kan naturligtvis liksom planera att här ska rubriken ligga. Och här ska underrubriken ligga. Så att ni vet hur det kommer se ut. Och ni kan också välja att på den här så ska kapitelrubriken vara i ett annat typsnitt än huvudrubriken. Ni kan också gå in och i förväg välja vilka färger det ska vara. Och alla såna här val som ni gör kommer ju bara göra livet lättare sen när ni måste slänga ihop en bok lite hastigt och lustigt. Så då har vi då våran framsida och bokframsida. Vår kapitelrubrik. Och sen så kan vi då om vi vill så skulle vi kunna gå in här och bara lägga in brödtext för att se hur det kommer bli. Men jag vet inte om jag tycker att det är värt besväret. Därför att varje sån här sida kommer ju vara ungefär lika i alla fall. Så att det ni kan göra här är egentligen bara dubbelkolla vilka typsnitt ni gillar. Och sen kan ni ju då välja om ni vill ha något element på de här sidorna också. Hade ju mycket grönt här redan så jag kanske lägger på lite mer grönt. Det blir väldigt snirkligt det här hörni. Men det kanske är det jag är ute efter här i mitt liv. Och egentligen så, nu visar jag ju bara er hur man skulle kunna göra. Hur ni sen gör i eran tur är helt upp till er. Så jag kanske väljer den här och sen så väljer jag att kopiera den här sidan. Ta bort den här. Flytta ner. Ta en liknande men inte likadan. Sätta den där. Så då har vi våra olika sidtyper. Och sen kan jag också välja då att lägga in andra typer av sidor. Så jag kanske tänker att jag kommer vilja ha sammanfattningar eller någonting i den här boken. Punktlistor, vad vet jag. Och då, oj vad allting rör på sig nu. Och då skulle jag antingen kunna lägga en här ruta för att ha min punktlista i. Och så får det vara min standard. Annars kan jag också välja att gå lite mer åt scrapbook-hållet. Och välja en sån här liksom, pappersbit. Vilket jag tycker kan se lite kul ut. Nu kanske inte det passar jättebra till den här avancerade snidiga guldstilen som jag håller på med här. Men det beror ju helt på vilken look ni använder. Vi skulle också kunna gå in och söka på scroll istället. Så skulle vi kunna tänka att våran punktlista då är på någon typ av sånt här dokument istället då. Så för att passa, det här skulle ju passa min stil bättre, eller hur? Som jag har gjort hittills. Jag vet inte om det här riktigt är min varumärkesstil, men nåväl. Och sen kan jag gå in och så kan jag välja att jag vill ha en färg här. Det vet jag inte om jag vill. Men här skulle jag kunna lägga då min lilla faktaruta. Jag skulle kunna vrida lite på den om jag ville det. Och ha. Och jag skulle kunna välja den här stilen över hela boken. Så ni ser jag har små såna här rubriktexter. Jag skulle kunna välja pilar eller allt möjligt. Och hittar ni inga sådana här, väldigt mycket här är Pro just nu. Men hittar ni ingenting som är gratis så kom ihåg att ni kan gå till exempel Pixabay eller Pexels och kolla om det finns någonting där. Och så kan ni ladda upp det själva. Så att tillåt er aldrig att låsas i att ni har gratisversionen. Det kanske var roligare.
Men det här är då min bokmall som jag har skapat åt mig själv. Och till skillnad från när jag gjorde en mall i PowerPoint, då kunde jag ju gå och så kunde jag bara skapa en ny sida och så hade den ett av de här formaten. Det går inte att göra här, utan lägger jag till en sida så är den tom. Så att vill jag ha en till variant av den här, då måste jag gå hit till dubblettsida. Och sen får jag hålla på och flytta dem upp och ner så att de hamnar i rätt ordning. Och sen när jag då är nöjd så kan jag gå hit och välja gör en kopia. Och så kan jag skriva boken i själva kopian. E-bok i Canva alltså. Jag ska vara helt ärlig, jag föredrar PowerPoint. Och det är bara för att PowerPoint låter dig bygga en bättre mall som du kan återanvända på ett smidigare sätt. Så när du skriver din bok, i det här fallet då, i Canva, ja men då måste du hålla på och kopiera dina sidor hela tiden. Du kan inte gå och hämta fler sidor av en viss typ. Utan du ska hela tiden hålla på och copy-pasta. Och kommer du fram till att du vill ha en annan layout, då kan du inte bara gå in och välja, markera den sidan och gå in och välja en ny typ av layout och så kommer den automatiskt ändra sig. Utan du måste hålla på och dra och greja och klippa och klistra. Och jag tycker bara att det är mer omständigt. Det du skulle kunna göra däremot, det är att du använder Canva för att få bilder eller för att få ett snyggt omslag till din bok. Och sen kan du spara det som bilder. Och sen så gör du det här tricket när vi sa att vi vill ha längst bak. Så då kan ni lägga dem på vilken sida i PowerPoint som helst. Säkert att de har samma storlek bara. Och lägg längst bak och sen kan ni skriva och greja ovanpå det. Och då har ni fått med bilder och rader och vad det nu är ni vill ha. Och ni kan till och med skapa sådana mallsidor direkt i mallen. Så ni skapar dem som bilder från Canva, sparar dem som PNG. Laddar in dem i er PowerPoint-mall och lägger dem som en typ av sida där ni har lagt den här bilden ni har gjort längst bak. Eller så skapar ni då sådana bilder till er bok där ni vill ha olika typer av bilder och figurer och grejer som kommer från Canva. Men om du som jag gör mycket e-böcker, då är nog PowerPoint egentligen lättare. Inget ont om Canva, det är bara att de har inte en sån mall och det är egentligen inte riktigt byggt för det. Och det är därför det inte är lika smidigt. Vad tycker ni? Var skulle ni helst bygga en e-bok? PowerPoint eller Canva? Lämna jättegärna en kommentar och låt mig veta vad ni tycker. Har du gjort en e-bok? Har du testat e-bok i PowerPoint som vi har pratat om tidigare? Är du sugen på att testa att göra en e-bok i Canva? Vad skulle du vilja att vi gjorde filmer om på den här kanalen? Önska kostar ingenting och jag är ganska benägen att låta folks önskningar gå i uppfyllelse. Så passa på att önska och så ses vi